We have a chance to turn the pages over. We can write what we want to write. We gotta make ends meet before we get much older. We're all someone's daughter. We're all someone's son. How long can we look at each other through the barrel of a gun? Yeah, yeah. You're the voice, try and understand it. Make it noise and make it clear. Whoa, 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 whoa. Tack. Vad såg du hos de här tre då? Ingenting. Stenansikten. Men de har ju hållit på några år sedan. Geir. Jag älskar ju såna där typer av sånger. Och i den åldern ska man ju vara väldigt bra. Och det är han. Det tycker jag också. Men en grej som jag reagerar på är att han väljer låtar som är liksom, du vet, 25 år gamla hela tiden. Jag skulle vilja höra han sjunga, att han kunde ha valt en annan låt i en annan genre. Jag håller med om det. Jag tycker han också är jättebra. Men exakt den tanken slog mig också. Petiga djur.